Ja, William Kvist, välkommen till ÖSK. Tack så mycket. Tack. Hur känns det här? Känns bra. Ja. Du var här en vecka i somras. Och vad fick du för intryck då av Örebro och om laget? Bra organiserad klubb. Spelar bra fotboll. Bra killar också. Ja. Så det var väl det. Vem är William Kvist på planen? Ja. Kreativ spelare. Teknisk. Bra öga för spelet också. Det är det. Vänsterfotad? Nej, högerfotad. Det såg nästan ut som du var lite dubbelfotad här på träningen idag. Ja, men det är jag nu. Ja. Men ja, bra avslut i vänsterfotad i alla fall. Mm. Kommer du sprungit från Helsingborg? Hur ser din fotbollsbakgrund ut? Vilka klubbar har du spelat med? Jag började som ung i Statena IF. Och sen gick jag över till Helsingborgs IF tills jag var 18. Och sen Hässleholm. Vad som gjorde att du inte fick i Helsingborg där? Du valde att gå vidare till en Division 3-klubb. Är det proffskontrakt eller vad? Berätta lite om det. Det är en ganska lång historia, men för att göra den kort så kanske förhandlingarna, vi kom inte överens riktigt i den biten. Sen tänkte jag får väl leta någonstans och spela seniorfotboll och så ringde Bosse. Mm. När man googlar ditt namn så kommer det upp dels en dansk landslagsman med ditt namn och sen även att du har varit på provspel i Tyskland. Kan du berätta lite om den sessionen? Den danske William Kvist eller Tyskland? Ja, jag tänkte mer på sessionen där i Tyskland där du provspelade. Jo, jag var i Dortmund och lirade där nere både med A-laget och U23-laget. Det var väl det. Mm. Hur ser din relation till tysk fotboll ut? Kollar man mycket på sånt i Skåne? Ja, det gör man. Vi hade ju en tysk tränare i Hässleholm, eller Björn Andersson, som har varit i Tyskland och varit både proffs och scout för Bayern München. Han är fortfarande scout för Bayern München. Han kör mycket tysk fotboll där nere. Vad vet du om Per-Ola Ljung? Kände du honom väl innan? Per-Ola, bra. Han är en ärlig tränare. Han vet vad han vill. Jag känner honom innan också. Ja, vi har en bra relation. Absolut. Om man pratar om William Kvist utanför planen, vad gör han när han inte spelar fotboll? Spela FIFA. Nej, jag är en ganska väldigt social kille som är mycket med kompisar och sånt. Mm. Så det är väl det jag gör. Har du mött Mo i FIFA? Nej, inte än. Vi ska nu ta med matchen idag faktiskt. Jag har mött Lukman. Och det var inte så svårt så jag tänkte Mo får väl bli nästa utmaning. Varmt välkommen hit. Tack så mycket.